Vi står i ett pilates-V, hälarna ihop, tårna lite utåt vridna, armarna ut till sidan, magen in och upp, börja göra cirklar med armarna framåt i 8 slag. Och så bak, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och framåt. 5, 6, 7, 8 och bak. Vi börjar få upp pulsen nu. 6, 7, svinga benet upp. 2, 3, 4, bra, 5, 6, 7. Nu böjer vi oss ner och tar upp hantlarna. Vår första övning jobbar med triceps. Fötterna är i höftbredd, armarna är uppe i höjd med axlarna och lyft. Vi jobbar med baksidan av armarna, triceps. Armarna högre upp för mer avancerad träning. Lägg märke till att list har stöd och återställer vid behov. Håll dig kvar i position. Ju längre du stannar kvar, desto starkare blir du. Jag heter Shiva Ray och jag har lärt ut vinyasa flow yoga i nästan 20 år över hela världen. Det finns en sak som alla delar. Livets cykler, topparna och dalarna, aktivitet och vila och behovet av balans. Det finns inte en yogatyp som passar alla ytterligheter, men det finns ett brett spektrum av yogautövningar som du kan lära dig att använda i ditt dagliga liv. Lyft upp knät högt och landa med platt fot. Efter det här kommer vi lägga till en klapp. Nu kör vi och klapp, 2, 3, 4, klapp. Bra, sådär ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Efter det här kommer vi att göra ett dubbelsteg. Bara fötter, inga armar. 5, 6, 7, 8 och kör. Bra, precis sådär. En lätt touch med tån. Bra. Kämpa på. Vi kommer att lägga till armar till de här stegen som går sida till sida.